Halloj och välkommen till en ny video här på YouTube-kanalen Vänna Froj. Till dig som är in här första gången vill jag säga tack och välkommen och vad kul! Kul om det är nya som tittar in och jättegärna prenumererar kanske och trycker på gilla-knappen och kanske kommenterar och delar. Ni får jättegärna kommentera. Och den här filmen är då från 4 olika platser jag har besökt. Det vi ser nu, det är alltså en badstrand efter Kalixälven ute i skogen som är jättefin. Sen var jag ju och grillade en kväll. Det var också efter Kalixälven, lite norr om över Kalix. Där det finns den som är enklare rastplats med några grillplatser där man kan grilla. Det är så härligt. Jag dras ju som till vatten. Jag tycker det är härligt att vara bredvid vatten. Och sen åkte jag ju till Övertorneå kommun. Och cirka, kan det vara 2,5-3 mil norr om Övertorneå till Kattilakoski. Och där har de satt upp en jättefin rastplats, finns det där. En sån där med toaletter och grejer och någon liten gunga åt barnen. Och det är jättefint för Torneälven rinner precis bredvid. Och det finns en restaurang även, man kan säga nästan i anslutning till den här rastplatsen. Och den är öppen nu, den har varit stängd några år tror jag faktiskt. Men nu är den öppen, men den var stängd precis den dagen jag var dit. Annars är den öppen nu. Och där är jättefint där, det är som klippor och Torneälven och så. Sen åkte jag ju därifrån till Lopio som då ligger, ska vi säga, en mil söder om Övertorneå. Då åkte jag som tillbaks och så åkte jag en mil söderut. Och besökte det stället där uppe på ett berg där de har byggt stugor som uppe eller i berget. Så man har jättefin lång utsikt. Och de har även öppet vintertid. Det är nog ganska mysigt, kan jag tänka mig, att ta en bastu och bo i en stuga där. Och där är snö och norrsken och sådär. Men det är jättefint. Där tog jag en fika. Och sen åkte jag hemåt. Den här kanalen kommer ju att handla mest om mina resor med min campervan. Och nu åker jag ju omkring med en retrohusbil. En Mercedes från 1990 som är charmig och sådär. Och där ser vi när jag vaknade klockan 5 på morgonen och gick ner på stranden, ser vi nu i filmen, och gjorde upp en eld och kokade kaffe. Det var ju alltså ganska mysigt sitta där. Jag och myggen, fast jag hade ju elden som höll bort myggen lite. Surved ser jag att den brinner inte riktigt ordentligt. Men det är ju mysigt alltså. Man kommer ju undan. Bort från stress och ekorrhjul och allt möjligt. Så ni får hålla till godo till och se den här filmen. Från de här olika platserna. Så ses vi i nästa film. Ha det gott. Hej. Thank you.
Det ni ser här just nu på filmen, det är då filmat klockan 23.15 ungefär söndag natt. Jag såg att det skulle bli en sån här fin natt och det var då jag tänkte att nej, aldrig sur ut på tur, nu måste jag åka ut en sväng. Så jag hade inte planerat någonting utan jag följde magkänslan och åkte mot Övertorneå. Det var då jag åkte mot, jag kom fram i Kattila Koski som jag nämnde tidigare. Dit kom jag fram, ja, det måste ha varit vid 1 på natten. Så bilderna från den kvällen, de är alltså fotade och filmat vid 12:30 på natten tror jag. Jättevackert.
halloj. Jag funderar om ni har några frågor eller om de här ställena som jag har besökt eller innehållet i filmen, så är det ju bara att kommentera och skriv vad ni funderar, och om ni har några frågor så svarar jag så gott jag kan. Ha det gött, så ses vi i nästa film. Hej!